Hopp, hopp, älskar lekhus och stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp, hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Uggleungen hopp hopp. Hackhack vinkar till oss. Hej Hackhack. Letar du efter hopp hopp? Kan du se var han gömmer sig? I leksaksvagnen. Oj, vad är det? Vagnen skakar. Det verkar vara många saker där i. Akta, hopp hopp. Inte kasta leksaker. Vad har man de färgglada lådorna till? Hackhack har tagit med sig pärlor. Vill du göra pärlsoppa? Vad har hopp hopp med sig? En båt. En fin båt. Hack hack. Båten kan flyta på vatten. Och det här är en livboj. Det ska finnas en livboj på varje båt. Bra! Hack, hack, vad gör du? Har du fastnat? Snälla hopp, hopp, hjälp honom! Åh, tack! Nu ska ni stapla de färgglada lådorna på båten. Ser ni var de ska stå? Försök att stapla lådorna på båten. Först den röda. Häll ut pärlorna först, hopp hopp. Häll försiktigt. Bra gjort! Hur många lådor har ni, små fåglar? En, två, tre. Stapla dem på båten. Röd, grön och gul. Bra! Hopp hopp springer för att sätta på vattnet. Vattnet rinner och fyller diskon. Diskon är full. Det blir en sjö till båten. Släpp i båten! Tut tut! Båten flyter från den ena stranden till den andra. Man kan fylla lådorna med vatten. Vattenfall!
Vi häller vattnet från en låda till den andra. Från den gula till den gröna. Från grön till röd. Och från röd till... Tvättar hopp-hopp händerna. Och häll inte utanför diskon, hopp-hopp. Hopp-hopp, vart ska du? Spring och titta vad ugglungen gör. Hopp-hopp bestämde sig för att lägga båten i poolen. Där finns det mycket plats. Den flyter! Och nu vill en fjäril åka med på båten. Hopp-hopp älskar lekhus och stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp-hopp-hopp. Och gömma sig kan han, oj-oj. Uggleungen hopp-hopp. Det här är uggleungen hopp-hopps hus. Och det här är en överraskning åt honom. Hopp-hopp, var är du? Kan du se honom? Kom fram, vi hittar dig. Hej, hej. Hej, lilla uggla. Vi har en överraskning till dig. Den är vid ditt fönster. Vet du vad det är? En blomma. Nej, när vinden blåser börjar din blomma snurra. Det är en vindsnurra. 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 Se så, prova den. Blås. Oj då. Gå och hämta vindsnurran. Vi lagar den. Vindsnurran har flugit högt upp på hyllan. Hopp-hopp behöver något att stå på. Bra gjort! Titta, hopp-hopp flaxar med vingarna och vindsnurran snurrar. Vindsnurra! Vindsnurra! Du är lite som en vindsnurra du, hopp-hopp. Det är dags att visa din nya leksak för Hack-Hack. Var är han? Där är han! Hej, hackspetten Hack-Hack! Det är en vindsnurra. Du måste blåsa på den. Hack-Hack, prova att springa. Vindsnurran snurrar igen.
Nu är det Hopp-Hopps tur. Hopp-Hopp springer väldigt fort och vindsnurran snurrar fort. Åh, lilla uggla, är du trött? En motorcykel. Vad har du för idé, Hopp-Hopp? Hopp-Hopp sätter fast vindsnurran på motorcykeln. Fåglarna åker på den och vindsnurran snurrar väldigt fort. Vindsnurra, vilken underbar leksak! Hopp-Hopp älskar lekbus och stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp, hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Uggleungen Hopp-Hopp. Hej Hopp-Hopp. Han svarar inte. Han är upptagen. Koko! Ack-Hack och Hopp-Hopp leker blindbock. Aha! De måste hitta varandra samtidigt som de blundar. Det där är inte Ack-Hack. Oj, var försiktig. Han fångar honom. Nu är det Hackspettens tur att jaga. Hopp-Hopp, säg koko. Ska du ge din kompis en överraskning? Ack-Ack, det där är inte Hopp-Hopp. Ack-Ack har hittat sin överraskning. Vad är det, små fåglar? En liten bil. Hör ni? Det finns något mer i lådan. En kontroll. Och det här är inte en bil. Hopp-Hopp har rätt. Det är ingen bil. Och det är ingen telefon heller. Kontrollen behövs för att styra den lilla bilen. Tryck på knapparna. Framåt. Bakåt. Nu är det Ack-Acks tur. Det fungerar. Bilen rör sig. Ack-Ack tror att han kan styra fjärilen. Och snigeln också. Va? Går det inte? Lek med bilen istället. Framåt. Bakåt. Uggleungen har hittat på en ny lek. Han lägger ett hallon i den lilla bilen. Och levererar det till Ack-Ack. Nom, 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 nom. Och ett till hallon. Och ett till. Och ett till. Vad fort det går. Tut tut. Det verkar som att någon har ätit för mycket. Ack-Ack vill inte ha fler hallon. Hitta på en annan lek, lilla uggla. Klossar. Okej, fåglar.
Har ni bestämt er för att leka med klossar? Nej. Bygger ni ett slott? Nej. Inte? Ah, är det hinder på bilens väg? Bilen måste åka runt tornen gjorda av klossar. Kör! Det går ju bra. Bilen har kört runt alla hinder. Hurra! Någonting är fel. Bilen rör sig inte. Vad har hänt? Ingen bensin. Åh, trasig. Såja, fåglar, bli inte ledsna. Leksaksbilar behöver ingen bensin. Batteriet har tagit slut. Ladda upp det så fungerar den snart. Idé! Hopp, hopp. Vart ska du? Har du hittat en rosett gjort av ett band? Visst är Hackhacke rolig? Han har satt rosetten på huvudet. Och nu har han satt den på magen. Väldigt vackert. Men ett band. Hopp, hopp har knutit fast bandet i bilen. Nu kan den röra sig utan batterier. Bra gjort, Hopp, hopp. Vilken toppen idé. Hopp, hopp älskar lekbusstoj. Hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Titt ut. Titt ut. Uggleungen Hopp, hopp. Det är morgon. Hackspetten Hackhack kommer ut från sitt hus. En fjäril. Hackhack, vad fin du är. Hej, hej. Vad är det där nere? Det är en kulram. Vill du leka med den? Kulorna snurrar runt. Kulramen ger ifrån sig ljud. Som en skallra. Hur ska man använda kulramen? Vet du inte det? Åh, du kommer nog på något. Hackhack åker på kulramen som en skateboard. Och snigeln använder kulramen som en rutschkana. Hackhack vill också prova. Yippie! Var det roligt? Hackhack, vart är du på väg? Vill du åka på kulramen nedför en stor rutschkana? Det är farligt. Hej, Hopp, Hopp. Fort, rädda Hackhack. Oj då, hoppsan. Kulramen gick sönder. Massor med kulor. Men nu, fåglar, ska ni plocka upp dem. En. Två. Leta efter fler, fåglar. Tre. Fyra. Hackhack har hittat många kulor. Fem. Sex. Sju.
8. 9. Bra gjort, Hack Hack. Åh, kulorna är överallt. Trä upp dem på en tråd. Den är färdig. Hopp Hopp har trätt upp resten av kulorna på en tråd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Och var är den tionde kulan? Den kanske är bakom granen. Hopp Hopp har hittat den tionde kulan. Va? Det har Hack Hack också. Det där är ingen kula. Det är en snigel. Titta, kulorna på tråden ser ut som en larv eller en mask. Kulor! Kulram! Nu är det dags att sätta tillbaks kulorna på kulramen. Nu kan ni räkna någonting. Bär till exempel. Hopp Hopp har ätit en jordgubbe. En. Hack Hack har två bär. Två. Ni fåglar är väldigt bra på att räkna.